Hallå alla vänner, jag måste alltid fett bra med er. Med mig är det är bra, jag är väldigt trött och riktigt sliten idag alltså. Väldigt taggad. För det vi ska göra är att vi ska springa bort dit till New Offers och springa bort till Live Summit. För idag så släpptes en uppdatering. Den släpptes för typ 5 minuter sedan så gick serverna online. De var nedtagna ungefär en timme när de uppdaterade spelet och fixade lite. Nu är de uppe igen och vi har fått en ny update. Och det är liksom nästa del på Inner Drive update. Som ni vet så släppte de Inner Drive för 2 veckor sedan tror jag det var. Med Koenigsegg, Jaskun och alla nya grejer. Och sen nu efter det så kommer de släppa massa bilar under hela typ våren. Så att det är det vi ser nu. Och idag så ska vi ha en ny bundle med... Vi ska ha... Det är Lamborghini Diablo GTR. Eller Lamborghini Diablo. En gammal schysst Lambo. Det är Ferrari Enzo. Riktigt nice. Från 2002 eller nerifrån. Och sen så ska de ha en ny... Alltså jag vet inte hur man ska kalla det för Formel 1-bil. En ny rymdrakets Formel 1-bil. Jag vet inte. Vi har 1,8 mille för att vi köpte inte Bugattin. Så att jag hoppas att vi har råd att köpa lite bilar idag. Det är vad vi ska göra. Och sen kolla in lite Summit. Som jag... Ni såg inte där förresten. Jag berättar allt sen alltså. Så att jag är riktigt taggad. Det ska bli kul. Crew 2 dag idag alltså. Som alltid, ifall ni vill förnätta att ta och droppa en like på videon. Eller kolla in min andra kanal också. Jag har en Morris Hill-kanal där jag laddar upp massa bilvideos. Kommer komma upp en video där om ett litet tag. Alltså, så tagga in för det. Regina sitter och redigerar just nu. Men vi börjar. Vad har vi i shoppen? Det är här, Elite Bundle. Nej, 2 miljoner. Är det sjuka huvudet eller va? 2 miljoner. Det är 27 dagar kvar på den dock. Okej. 2 mille och då får vi... Enzo Ferrari. Från 2002, ja. Och det är en hypercar på 230 just nu. Och vi får Lamborghini Diablo GT. Okej, det är GT igen. Den kostar, det står ju, det är bandet alltså, som man måste köpa alla tillsammans. Här är den. Här, Proto. Proto Alpha, det här. Vad är det här? Är det en Formel 1-bil? Är det en rymdraket? Är det en, jag vet inte vad det där är. Den är, wow, den är helt sjuk. Den är helt sjuk. Den är 286 av 340, så att det är Alfa GP. 900 hästar från fabrik. Okej, okay, så att Enzo Ferrarin och... Alltså, jag älskar Diablon, men jag är inte jättetaggad på den i The Crew 2. Jag vet inte. Det är så här bil jag hellre typ kör i GTA än i The Crew. Men den är Street Race, och det är rätt spännande. Och det har vi som Vanity Pack. Vi har lite Vanity-grejer. Guldigt Wings Underglow. Det är Low Poly Golden Smoke. Den har vi, och sen så är det... Nej, den hade vi inte. Och sen är det guldiga däck. Vi köper den, alltså. Jag gillar den här. Jag gillar det här neonet. Den neonet var riktigt nice. Vi plockar den. 57 000 crew credits. Wow, vad dyrt alltså. Vi plockar hem den. De har tagit tillbaka den här. Shelby Sunset Edition. Den var ju i shoppen för typ en vecka sedan. Och det är den nya bilen. Den nya med inner drive. Så den är tillbaks. De har en liten... Åh, de har en Formel 1-bil här. Då. Ett paket med Formel 1-bil. Det är ändå nice. Den borde vi köpa. Och sen har vi Full Throttle som är veckans Summit som är typ alltså bara plattan i mattan update liksom. Ford Focus RS. Och så är det Pagani Huayra. Åh, den där är fräsch alltså. Den där är riktigt fräsch. Okej, det är bra grejer. Har vi någonting? Jag ska bara kolla vanliga vanity items. Vi har Blue Prismatic Nitro. Åh nej, den här är ny. Vänta, får se. Hur kan man previewa? F9. Det här är ny Nitro alltså. Den är fet. Den är den 30 000 fet? Vill man köpa den för 30 000? Jo, det vill man. Det vill man. Alltså, jag ska säga så här. Skaffa en bra nitro. Har ni en grön nitro? Har ni en regnbåg? Ja! Ja! Ej, röken! Jag vill ha ta den här röken fett länge! Nej, kolla! Den här är asfet. Jag såg en YouTube-video av någon som hade den här blåa röken. Och jag bara, den där vill jag ha! För Regina såg den också. Vi såg den när vi åkte runt. Alltså, vi satt och körde så här med den. Så ta thumbnail för ett avsnitt. Så åkte vi runt och såg att någon som hade den här blå röken. Och jag bara, jag vill ha den där. Och Regina bara, det där var typ det coolaste någonsin. Okej, och sen så lite andra. Det är blått tema på typ allting. Mäktigt. Men dåliga nyheter. Riktigt dåliga nyheter. Jag sa ju det i videon igår. Jag skulle suttit igår på kvällen och spelat Live Summit. Jag tänkte så här, gå hem lite tidigare från kontoret och spela Live Summit. Sen hände Securitas. Alltså jag håller på att säga upp allting på kontoret när jag ska flytta till Stockholm. Så att jag sa upp... jag har sagt upp allting. Alltså el, vatten, internet. Ni fattar, jag har sagt upp allting. Typ säkert 15-16 olika avtal. Men ett har strulat så mycket. Och det är Securitas. Alltså jag har suttit och försökt säga upp det avtalet ungefär 5 gånger. Och det är den värsta kundservice jag någonsin har varit med. Och någonsin snackat. Men jag sa det. Jag bara, jag har aldrig blivit så här dåligt behandlad på en kundservice. Och han bara, ja, men det är så det är. Och jag bara, ja, hopp. Det är svaret jag får där jag säger att jag är en missnöjd kund.
Så att ifall ni någonsin funderar på Securitas, spring för livet. Håll er borta därifrån. Lyssna på mig. Ni vill inte bli utsatta för det jag blev utsatt för. Så att jag satt i på riktigt typ 2 timmar och hann inte köra The Crew. Så att jag är jätteledsen. Jag hann inte grind upp till platinmedalj. Vi kom på rank 4300. Vi hade behövt vara rank 3000 för att få den här bilen. Så att... aldrig Securitas. Alltså. Aldrig Securitas. Nej, det är så sorgligt. Alltså. Det är så jobbigt. 400 000 följare plockar vi hem dock. Legendary Parts Boosted till... vi fick bildelat till Alfa Grand Prix. Det där är nice. Det är riktigt nice faktiskt. Och det är full throttle som gäller den här gången. Ej, vad soft. Vi har första grejen på listan i summiten som är den här fartkameran. Jag har inte kört den förr, men den är på en rak sträcka. Jag gissar att det här är ändå... vänta, den börjar precis här. Det är rak sträcka. Oj, sorry, jag aktade inte klockan om. Det är rak sträcka fartkamera där framme. Ska vi köra en burn då? Kolla, nice med blå röken. Och sen släpp. Gasa. Ta nitro med en gång. Jag gillar. Jag är en sån där människa som när jag ser någon så försöker jag undvika att köra in i dem. Här hade vi en dude som ser någon och kör rätt in i dem. Kan jag krocka tillbaks? Kan jag karma honom? Nej då. Nej, utanför cirkeln. Nej, kom igen, gasa in. Sådär. Han var oskön. Man ska aldrig lita på en människa i en guldig korvetta. Alltså, det är allt jag säger. Okej, fullt ös nu. 3-400. 450. Wow, varför åker så långsamt för? 480. Där, kolla, där börjar vi gasa. Såg ni, på slutet börjar vi gasa jättemycket. Starta om den här. 481 räcker inte. Jag vill ha 500... 530, 540 kanske. Något åt det hållet. Kolla, nu händer det. Vi tar nitron riktigt sent. På 400, nu. Nu tar vi nitron, nu kör vi. 554, det där är mycket poäng. Hur mycket poäng blir det där? 554 igen, och det är riktigt... Där snackar vi alltså. Det är så mycket, wow, jag bara fortsätter. Jag har inte fått stanna bilen än. 107 000 poäng. Jag trodde det var mer alltså, jag trodde det lättare att det var mer. För det där var ju typ så bra man kan göra. Hur ska man, kan man köra snabbare? 555 alltså. Jag kommer inte upp i något snabbare än det. All right, vi har en escape också. De är ändå spännande. Jag har inte riktigt kört sådana här förut. Vi har kört en med båt, men aldrig med bil. Frågan är... Ska vi typ hoppa in i vår Jesko för det här? Jag tror det är smart. Vi hoppar in i Jeskon. Jag vill ha en bra hypercar med mycket grepp. Det är därför jag tänker Jeskon. Och så backar vi. Ta lite fart här. Jag ska kolla vilket håll vi ska åka åt. Kan man se det på kartan? Det kan man inte. Ja, vi chansar. Vi kör bara på så får vi se vart vi... Financial district... jag känner igen den här. Jag tror jag har kört den här. Fast inte... Jo, den här har jag kört. Fast inte i... Inte i summiten. Jo, den här har jag kört vanligt alltså. Okej, det här ska gå bra. Då kör vi bara... Ta typ samma väg som jag tar. Och gasa på här. Ta lite nitro gör vi. Och sen plattar i mattan här. Jag tror... Jag kommer inte ihåg. För jag kommer ihåg att jag kört den här förut. Alltså jag bara körde den när jag var så här, i free mode. Och man kom... Jag tog fel väg. Jag ska till vänster. Jag ska över här. Okej, vänta. Jag retryar. Kolla, när man kommer fram hit till Times Square så ska man ta en vänster. Ser ni på kartan? Här ska man ta en vänster. För jag körde den här... Nej, just det. Det var rondellar. Jag glömde bort. Men jag körde den här förut och så lärde jag mig vägen. Eller så här, jag krockade in allt. Men jag tog den här vägen. För här kommer man på världens raksträcka. Ni ser, vi hade raksträcka i början och så får vi raksträcka nu. Och det är bara att köra... Alltså, kanske ska man köra dragbil på det här. För vi kör då 400 nu. Hade du kört en dragbil hade det varit uppe i 500 nu. Men det går inte att svänga med dem. De är så jobbiga att svänga med. Det är helt omöjligt. Kanske är bra ändå med Jeskon. Den är ju snabb. Gas och sen vänster här blir det, eller? Här kommer jag inte riktigt ihåg vilken väg man ska ta. Jo, här är bara rakt på. Det här blir inte världens rekord, men vi får se hur mycket pengar vi får. Det här borde bli en del. Just det, för här framme kommer någon sån här konstig högersväng som inte vet vad man ska... För här tar det slut. Här kommer inte längre. Inte med den vägen jag tar i alla fall riktigt. 6900 meter. Det blir så mycket som... Hur mycket poäng? 117. Det är okej. Okay. Det kan förbättras, men det är faktiskt helt okej okay för bara ett snabbt försök. Är det någon som har tips på någon bra bil man kan köra på den så vill ni nice att höra. Men Jeskon funkar, fast över 100 000 poäng vill man gärna ha. Så att Jeskon funkar. Något vi ska göra är att lägga våra pilot points. Vi är level 447. Får man bronsmedalj så får man en massa följare. Så att vi har 11, 12 och 12 poäng att spendera. Det är ändå rätt mycket. Alltså.
Vi lägger dem på det här, drifty. Vi får mer nitron och åker upp snabbare när vi driftar eller när vi gör figures. Det är när man stuntar sånt, eller hur? Vi lägger våra pengar på den. Och sen på den här så lägger vi pengarna på Shifty. Det är just de som kommenterade Shifty, för det är slipstream power. Lägg pengarna på den. Och sen på gameplay så tar vi perfectionist. Så att vi kan åka, så vi har mycket mer rörelse när vi åker genom air race. Jag försöker bara lägga båda, om man kollar, båda de här två sidorna vill man bara maxa. 25 på varje. Men sen typ på den här sidan här så kan man typ lägga så man får lite mer pengar när man kör race och sånt. Men jag har lagt på skillsaker först och främst. Och så lägger jag pengasaker senare. Jag tänker att det är smartast. Men det är så tråkigt. Vi snackade om det igår i videon. Men vi hade verkligen kunnat plocka hem en platinamedalj från summiten. För det var inte jättejobbiga grejer vi hade kvar. Vi hade varit 60 000 poäng, 70 000 poäng ifrån. Nu ligger vi på platinamedalj, men det är bara för att det är så kört. Men vi hade 60 000 poäng ifrån. Och det är typ air race och rallycross som vi hade behövt grinda lite. Och här får vi våra delar till Alfa-bilen förresten. Vi sätter på dem. Åh, det där är riktigt bra bildelar också. Så att det var fett otur att vi inte hann. För bilen vi hade fått är... Jag vet inte ifall den är jättenice. Jag ska bara sätta på Alfa-delarna på Formel 1-bilen. Så kan vi maxa den lite. Var tar vi den någonstans? Där har vi den. Det var 340 delar vi fick, eller hur? Det är guld. Och det är nitrobonus på dem också, eller hur? Nej, vad sjuka. Det är ju världens bildelar. Kolla vår, alltså vår Formel 1-bil blev helt sjuk snabb nu. 340 på typ... Hur många 340 delar fick vi? Fick vi till allt? Vi fick till allt. Va? Det där är min första bil jag någonsin har allt maxat på. Ser ni att vi får förstås effekten? För allt är 340 och allt har den här... Kolla, man ser. Trycker på right shift. Det är Nitro Chemist. Vad betyder det? Affix. Multiply the nitro duration by 2. Ser ni här längst till höger? Ifall man har alla 7 delar likadant så får man den här bonusen. Så att vi får... Nitron är dubbelt så lång. Och den är maxad på 340. Va? Vad sjukt! Ska vi göra det? Hur mycket pengar saknade vi för att köpa den här? För jag vill jättegärna ha de här två nya bilarna, eller tre nya bilarna. Jag vill jättegärna framförallt kolla in den här Formel 1-bilen. Speciellt ifall vi kan få den på max. Det är ju typ det sjukaste. Vad kostade den? Elite Bundle kostar 2,1. Så vi saknar 300 000. Lite mer än 300 000. Jag tycker lätt vi går ändå ihop till det alltså. Det är bara att köra halvtimmes racet. Det är inga kom. Det gör vi. Vi gör det nästa avsnitt, okej? Okay? Men det vi skulle fått är den här bilen. Ifall vi hade fått platinamedalj igår. Det är säkert några av er hemma som har fått den. Det var rätt mycket poäng man skulle ha för platinamedalj. Så man behöver ju ha bra bilar för att lyckas få den. Men det är TVR Griffith Peppermint Edition. Jag ska hitta den här någonstans. Den här då. Här. Griffith Peppermint. Och den, det verkar bara vara en vanlig TVR. En vanlig TVR Griffith. Fast med så här brittiska flaggan. Så att det är en okej bil att missa. För mig så, jag vet inte, jag tror inte någon har några speciella grejer. Så att för mig så känns det ändå som en helt okej bil att missa. Det är tråkigt för jag hade gärna velat ha den. Men jag överlever. Ni fattar vad jag menar. Men det jag vill göra är att jag vill pimpa våran vanliga TVR Griffith. Vi har en sån här vanlig TVR som vi har med Season Pass. Jag tror det är därifrån vi fått den. Och det är en vanlig Street Race-bil. Den är fullmoddad, jag är bara på 280 delar. Men jag har inte moddat den någonting. Den är inte stylad. Jag vill veta varför mods det finns till den här bilen. För jag vet inte vad ni känner. Men jag får riktiga så här, Toyota Supra 2020-vibbar av den här bilen. Alltså baken. Det här hade lätt kunnat vara en Toyota Supra för man så här kollar lite snett. Fattar du? Eller så här kolla så här kisa lite. Kisa! Och ni kommer se att det här är en 2020 Supra. För jag känner inte igen den här bilen sen innan. Jag vet ju TVR, de har ju en så här konstig brittisk företag som gör så här. De gör konstiga bilar. Alltså typ så här, googla TVR Sagari så ni kommer fatta vad jag menar. Det är väldigt skumma bilar. Men jag känner inte igen den här Griffith. Den är väldigt snygg dock, men jag gillar inte fronten jättemycket. Det är lite så här typ Mersa SLS möter Toyota Supra vibbar. Men i sin helhet så tycker jag är en snygg bil. Så jag är nyfiken. Jag vill se hur det blir när vi tar in den till modbutiken. Till Los Santos Home Customs. Det är något jag vill ha i The Crew. Ett så här modställe man åker till. Fatta den updaten. Tänk en update till The Crew, okej? Okay? Man åker till en... man åker till så här typ Los Santos Customs. Och där utanför så kan man så här ställa sin bil. Så kolla, man ställer sin bil utanför på typ en stor parkering. Så kan man så här, se andras bilar, ha så här feta car meets. Och sen så kan man... vi byter bort den här supermoddade bilen. Den gick inte att köra, det är helt sjukt. Men så har man så här ett moddställe. Så utanför så har man så här, kan man ha så här car meet. Och så kan man typ så här, ta in sin bil lite, modda den. Och bara folk hänger där och chillar. Det har varit fett nice update. Det hade gjort fett mycket. Okej, hur är det med modsen på den här bilen då? Vi testar. 6 stycken motorhuvar.
All right, vi kör lite racing-look då. Den är rätt så clean nu. Så jag röstar på att vi kör lite... Vi smockar på typ de feta modsen vi hittar. Inte ser ni att lamporna får röd innan färg. Det var inte snyggt alltså. Eller så får vi... Okej, vi får lite mer aggressiv bumper. Den kör vi. Front fender. All right. Åh, man kan ha wide body på. Ofta. Nej, vad nice. Ja, vi kör. Det här var ju kul, bilmoda. Jag trodde inte det skulle vara det. 82 stycken fälgar. Vi kör dem här i svarta. Jag ser att solen på går ner nu, så är det helt kolsvart på skärmen. Jag ser ingenting. Alltså, har vi inga lampor i hemmet eller vad är det som händer? Varför har vi inga lampor här inne? Okej, så där. Så går vi vidare nästa. Då har vi bromsarna. Jag tror de här är röda. Är det någon som ser? Kan jag dra upp ljusstyrkan eller? Det är helt kolsvart. Kan jag testa att dra upp ljusstyrkan? Jag kollar. Video. Och så kör vi brightness. Sådär. Vi kollar. Kan vi se nu? När vi moddar bilen. Men nu blir det dag bara för det. Alltså natten i The Crew. Ibland är den typ så här 3 minuter lång. Jag fattar inte. Det är jättekonstigt vad kort natten är ibland. Okej, nu är fälgarna snygga. Och bromsarna är bra. Sidospeglar. Ja, kolla. Man kan ju få en sån här fake bil om man vill. En fake Peppermint Edition. Det är ingen som vet att vi inte har Peppermint Edition, okej? Okay? Jag lovar. Avgasrören kan vi sätta 2 stycken dubbla där bak. Det blir mycket snyggare. Vi kör det. Och sen så har vi rear fender. Wide body där med. Jag gillar att så många bilar spelar som en wide body kit. Sen vinge har vi. Åh, vi har vinge. Åh, vi har riktig vinge. What? Varför var den här bilen as nice? Eller bara jag? Rear bumper. Kommer jag langa oss en riktigt snygg så här kolfiber. Det är ju Formel 1-lampor och grejer där nere. Nej, jag vill ju köra med Formel 1-lampan. Det är snyggt. Varför var det här typ den fetaste bilen? Kan vi köra röda? Nej, det blir för mycket. Vi kör svarta säten. Varför var den här bilen as nice? Hur ska vi måla om? Vi målar... Den är ju asfräsch! Jag vill måla den gul. Men varenda gång jag målar en gul bil så klagar jag. Alltså, jag får så många kommentarer som bara... Du målar alla dina bilar gula. Och jag håller med. Jag gör det. Jag vet inte varför. Det har blivit någon grej. Alltså. Varenda bil jag har blir gul. Det där var det. Alltså, kromfärgen. För den var matt. Det var lite fult. Anodize. Den här var snygg då. Så hittar någon snygg, skön. Gul färg. Erkänn. Nej, det var inte jättesnyggt med iridescent. Det var inte så dumt alltså. Rött då. Så vi kör en röd iridescent. Det var ändå fräscht. Jag vet inte, det är så lite dubbelfärg. Så det är lite alla färger än, ni fattar. Och så kör vi vanity. Vilka fälgar och däck kör vi? Vi kör de här röda för att matcha färgen, eller hur? Erkänn. Jag vet inte. Vi behöver ha några däck. Alltså, jag tror vi klarar oss utan. Vi skippar däcken, men vi kör den här blå röken. Och så kör vi nya blå nitron. Och tona rutor vill vi göra, det hur? Ska vi kolla nya... Det här är nya neonet. Så vi testar den. Vi testar nya neonet. Och så tonade rutor. Klappat och klart alltså. Och visst är den 280 allting? Jag tror ni är det. Åh, den är guld 280. Just det, jag körde den här. Jag körde den i förra... Jo, det var ju summiten den här veckan. Då var man tvungen att ha den här TVR-en. Så att jag körde den för det var något sådär race man skulle använda den. Men jag moddade inte den. Så att, alltså, jag tyckte den var så här, den var okej, men inget speciellt. Den är ju fet nu. Alltså kanske ta bort neonet som är gult. Men jag gillar den alltså. Den är ju asnice. Alltså vingen var soft och allting. Varför den här bilen blev ju soft på riktigt? Husenhet inuti. Vi kollar. Nej, den var ju nice inuti. Den var riktigt nice inuti. Wow, den var asnygg. Kolla, alla så här, det var ju knapp för tutan, startknapp, sportknapp. Nej, den var asnice. Stäng av traction control. Den här bilen var fett soft. Man kommer aldrig se en sån här i Sverige, kan jag gissa. Alltså så här, TVR-bilar, man är inte jättepoppis i Sverige. Men det är synd, för jag gillar den. Jag tror att vi har ju dropp här framme, men jag tror att det är den som är i skogen här. Som jag snackade om för något avsnitt sen. Man börjar lära sig vart de här droppsen är. Då hittar man dem. Man hittar dem typ med en gång till slut. Bara för det, när jag kaxar, jag bara, men jag vet var droppet är. Då tappar jag bort den. Vi gör så här, vi byter till vårt flygplan. Vi tar det med flygplan, okej? Okay? För vi behöver ha flygplansdelar. 1000 bonus. Vi levelar upp till level 400. Vilken level är det? 448 blir vi, va? Åh, vi har gulliga delar. Nej, fett bra. Och level 448. Okej, kolla. Hur ligger vårt flygplan till? 211, 219. 118. 213 delar. Okej. Helt okej. 194 blev det till. Det är ändå bra. Okej, vi drar och kör något race med TVR-en. Jag vill hitta något street race vi inte har kört.
Men ni ser, vi är bara klart 43% på Street Race. Så det är hur mycket som helst vi inte har kört alltså. Coconut Grove, den låter fett. All right, startlinjen är framme. Vi får se. Vad för motstånd har vi? Såg en Maserati. Vi har en Porsche bredvid oss. Okej. All right. Och en Corvette. Åh, såg ni blå elen? Jag vet inte, jag gillar det. Jag gör det. Och just det, Nitron är på sidan, jag glömde bort. Vi avgåsrör på... Nej, vad sjukt, det där ser ju asfett ut. Rätt galen bil med Nitron och blå röken. Men det ser ju soft ut. Kanske inte passar jättebra till det röda. Men vi får se. Ifall det är någon som har en bra idé på någon färg vi ska måla om bilen till. Kanske typ silver, svart, jag vet inte. Det vore kul att ha kvar den här blå röken, så vi i alla fall har några bilar som har lite så här galna mods på sig. Men så här, overall, alltså den här bilen kan man ju på riktigt göra snygg. Man kan det utan tvekan. En väldigt så här bra bil att modda. Det var snygga mods till den. Det var snygga mods som fanns. Jag gillar sånt. Vi får se vad för summit-grejer vi har mer att göra. Jag såg att vi behöver köpa en Pagani Huayra, kommer vi behöva göra. Vi behöver köpa en... Vad mer har vi köpa? Vi såg att det var en Ford Focus där. En drag Ford Focus. Det blir spännande att se hur det kommer gå. Och sen drag Ford Focus, Pagani Huayra. Åh, vänta, jag kom hopp. Let's go! Jag älskar ni Air Nitron. Och sen så såg jag att vi behöver ju ha Air Race också. Så vi behöver maxa lite mer på flygplanen. Det får vi se till att göra. Jag gillar att vi körde rätt in i en väg där. Och bara, alltså tappade all vår fart på så här, 3 sekunder. Bara tappade vi allt. Det är helt sjukt ut. Okej, okay, let's go. 50%. Det är första gången jag kör racen, men jag gillar det. Det var väldigt så här, trånga kurvor och mycket att krocka in i. Men när man lär sig det så är det nog... Då kan man nog köra riktigt snabbt. Och inte göra sådär. Jag vet inte varför jag gick för värsta superhandbromssladden. Det är bara för att jag vill se röken. Det är därför. Jag vill så här... Jag vill få bilen bara, den ser ascool ut ju. Och när den sprutar el. Asnice. Vi borde göra någon så här, någon riktig... Just det ska vi göra. Hummer ska vi köpa. Den är tydligen massa mods till den. Och den ser helt sjuk ut. Så att hummer måste vi köpa. För jag gillade ju när vi köpte den här gamla bilen med alla mods från dagen sedan. Men den var så tråkig att köra. Alltså jämför man med familjebilen vi köpte, den här Escaladen. Den var ju nice att köra. Alltså den var ju snabb. Eller vet du, den här gamla hotrodden. Den var ju helt värdelös. Alltså det gick inte att köra den. Det funkar inte. Förlåt att jag kör så dåligt förresten. Det är för att jag kickar handbromsen i varenda kurva. Det är bara för att jag vill se röken. Den är asnice. Jag ska kolla sen, jag håller på att bränna igenom alla crew credits vi har när jag köper såna här rökar och sånt. Så jag ska kolla sen vad för daily challenges vi har. Jag gjorde klart alla för någon dag sen. Men man kan ju max ha 3 stycken. Så att se till att ni alltid klarar era daily challenges ifall ni har några som ni inte har gjort, ni fattar. Så att ni inte får mer än 3, för man kan max ha 3 liksom. Så att det är ändå viktigt att tänka på. Det är det. Men med Street Race, hur många procent har vi kört klart? Det är 40. Så att vi börjar, eller ja, vi har inte kört hälften av alla Street Race alltså. Så det är bra nu att köra här och... Åh, nej, jag är fullt med bildelar. Okej. Okay. Nej, jag är smockfullt med bildelar. Då får vi göra så här då. Det man kan göra är att man kan ju scrappa bildelar. Så att nu har vi typ guldiga bildelar på. Åh, jag har bara 280 bildelar. Men vi tar bort våra gröna. Vi kommer inte behöva de gröna. Och jag tror inte vi behöver de blå heller, så vi tar bort dem också. Sen får vi ju små... Vi får ju pengar. Vi får ju så här små muttrar och grejer varje gång man tar sönder såna här saker. Och det man kan göra med de muttrarna är att man kan använda dem för att byta så här perks på sina bildelar. Det är många som har frågat, jag undrade själv det förut så jag googlade det. Men jag har ju 300 000 såna här muttrar. Och som sagt, man kan byta perks på sina bildelar. Så att typ såg ni på, vi kan gå in på Formel 1-bilen. På Formel 1-bilen vi har där borta så fick vi allting i samma, alla var ju samma bildelar. Så man vill ju verkligen inte byta på den. Men man skulle kunna göra... Typ säg att man har alla bildelar förutom en med sån här perk. Så kan man gå in på FX. Man trycker här. Så kan man uppgradera eller trycka här recalibrate. Då kostar det 1000 spänn plus 500 sån här muttrar. Och då så kan man byta. Så att istället för att typ ha nitro power så att ens nitro är starkare. Så kan man få typ som man tjänar typ 2% mer pengar per race. Så att det är så här små extra bonusar. Allt från att tjäna mer pengar per race till så här snabbare, starkare nitro och sånt. Ni fattar. Jag låter den här bilen åka hem till vårt hem. Men vi får hämta ut den i mailingkorgen sen. Alltså det får vi göra. Passa på att göra nästa avsnitt.
Tills dess dock, tack så jättemycket ni kollat. Och vi syns och hörs imorgon igen 14.00. Det ska bli fett nice. Jag ska se till att grinda lite pengar också, så att vi får möjlighet att köpa den här Formel 1-bilen. Det kommer bli maxat. Syns då, hörni. Tja då!